Hej från mig. Jag har ju opererat min näsa. Det vet ni om ifall ni följer mig på Instagram. Men mer om det i framtiden. Hur som helst så spenderar jag mina dagar med att se ut så här. Inte jättefräsch, med andra ord. Så då satt jag och spånade lite grann så här. Vad vill jag syssla med på YouTube då? Under tiden som jag ser ofräsch ut. Och då kom jag på en virkvideo. Här uppe på den här hyllan bredvid grattistrålet. Jag fick den i födelsedagspresent. Söt. Där har jag ett paket med garn. Som jag köpte för jättelänge sedan. Så jag ska öppna och se vad det är för någonting. Det hade ju varit kul att göra någonting som passar nu till hösten. Ska man hitta på någonting med de här kanske? Jag prenumererar ju på en virkkanal på YouTube. Apropå prenumerera, glöm inte att prenumerera på min YouTube-kanal. Det är jag värd. Hon som har den kanalen har lagt ut en ganska söt topp enligt mig. Så där ser den ut. Och det är ju typ i den här färgen. Så kanske om man ska virka någonting sånt. Alltså ni får för övrigt inte så här vara elaka mot mig nu i kommentarsfältet och skriva att jag är ful. För det är ju fett taskigt. Att säga en sån grej till en annan människa. Det första jag ska börja med nu då. Det är att göra frampartiet. ASMR. Ja, då drar vi igång då. 1, 2, 3, 4, 7, 11, 23, 29. Där, då har jag gjort min starting chain. Och det krävdes 80 stycken små öglor. Tjenixen kompisar. Nu är det en ny dag här. Jag tänkte visa progressen. Det här är allt jag har gjort. Men det är något coolt mönster som håller på att skapas här. Så att det är olika stygn hela tiden. Alltså man blir helt förvirrad. Varje gång jag virkar så blir jag alltid lika förvånad över hur lång tid det tar. Jag får ju alltid för mig att det här är liksom något så här en timmes projekt. Men så sitter jag här dag ut och dag in och virkar och virkar och virkar. Men tänk lyckan sen när man är klar. Den är ju liksom obeskrivlig. Hej! Idag är det tredje dagen på virkningen och jag har satt mig i mitt favoritrum i huset, vårt uterum. Så här långt har jag kommit på de här tre dagarna. Ja, inte så mycket kanske ni tänker. Nej, i vanlig ordning så gjorde jag ju fel och fick ju repa upp och ha mig. Så att jag hade kommit typ hälften av det här och sen så gjorde jag fel och så fick jag repa upp allt det som jag hade gjort. Och så fick jag börja om, så att det är därför jag inte har kommit så långt. Men nu så har jag liksom virkat ett mönster som ni ser. Och jag ska bara göra det sista på den här raden. Och sen så ska jag gå över till nästa moment faktiskt. Så här ser det ut nu. Som ni ser så har jag påbörjat en liten snedskurning där. Jag tror typ att jag har plöjt igenom 6 stycken bachelor avsnitt under tiden jag har suttit och gjort det här. Alltså det tar sån tid. Hittills av de plaggen jag har virkat, det är inte jättemånga. Men av det jag har virkat hittills har jag aldrig använt någonting. För att jag har blivit missnöjd över sig, vissa små detaljer och sånt. Men den här har jag verkligen inställningen till att jag ska använda och jag ska bli nöjd. Så att jag är väldigt noggrann. Jag ser till att göra om ifall jag gör fel. Jag känner att det är dags att äntligen lyckas med någonting. Jag tror inte att ni kommer bli förvånade över vad jag har att säga nu. Jag har ju gått in med inställningen att det här ska jag klara av. Så jag har på riktigt snart virkat klart hela framdelen. Ja, det räcker ju med att titta bara på den så här så ser man att den är helt sned och vind. Alltså, proportionerna de stämmer ju inte riktigt. Här är det liksom en helt annan längd än vad det är här. Och det här går ju bara att lösa på ett sätt och det är ju att börja om. Jag börjar helt enkelt repa upp det här nu då. Several days later. Då kan jag informera att jag har gjort om och jag har gjort rätt. Jag repade verkligen upp hela plagget och började om. Och det blev så mycket bättre generellt nu när jag gjorde om det. Dels så gjorde jag den lite större, alltså jag gjorde lite fler maskor än vad jag gjorde innan. Jag tror att den hade blivit för kort annars oavsett. Så jag tänker att jag virkar klart framsidan och sen så ses vi och börjar med nästa del helt enkelt. Äntligen med en liten uppföljare på hur det går här med virkningen. Som ni vet så är hela framstycket klart nu. Jag har dessutom börjat med självaste bakstycket. Det här är alltså det som ska vara på ryggen. Det här innebär att jag ska upprepa exakt samma process som framstycket. Lika många stygn och allting sånt vad det nu än heter. Bara det att jag inte ska göra den här nedgraderingen och uppgraderingen. Utan jag ska bara göra ett identiskt bakstycke. Som går jämnt hela vägen. Nu har det gått så lång tid att jag inte längre har nästejp. Eller jo, det har jag. Nattetid. Jag hade ju världens flow med virkningen i början. Så nu de senaste dagarna, jag har liksom inte orkat. Så jag är fortfarande på det här bakstycket. Som ni ser så är det snart klart. Alltså det är 15 rader fram och tillbaka kvar. Sen är det ju bara så här
smågrejer kvar som armarna och virka ihop allting och ja, ni fattar. Åh, vad du var söt. Jag tror att jag håller på att bli sjuk. I alla fall så håller jag nu på och virkar ihop baksidan och framsidan. Det krävs djupt fokus nu så att jag återkommer alldeles strax. Första stycket ihop virkat. Nu har jag då dragit på mig den här toppen. Virkat ihop den här på sidan också och liksom bestämt hur stort jag vill ha det vid armen. Den blev lite tajtare än vad jag hade tänkt mig. Alltså jag vill bara säga det, att tanken med den här videon, det var att den skulle komma upp om en förra veckan egentligen. Men alltså den här coviden som jag har fått från pappa, jag kanske inte har berättat det. Alltså min pappa, han var bortrest med sina syskon. Och på planet hem därifrån, från Budapest, om han hade varit, blir han sjuk. Han åker till sin lägenhet i Frövi, där han jobbar på veckorna. Så han har liksom en egen lägenhet där. Och sen så bor han hemma på helgerna. Så ringer han till mamma och säger att han är jättesjuk. Och att han tänker komma hem till oss. Varpå hon säger, nej, kom inte hem. Trots att han liksom har en egen lägenhet i Frövi, där han kunde bo under tiden han var sjuk. Så åker han hem dagen därpå, tidigt på morgonen. Och så testar han positivt för covid. Och då visar det sig liksom att de har haft jättemycket problem med covid på hans arbetsplats. Det låter som att de har haft sin egna lilla pandemi där borta på arbetsplatsen liksom. Jag fick ju covid i början av det här året liksom. Och då fick jag knappt några symptom. Alltså jag fick så här pyttelite ont i halsen och sen så mådde jag bra liksom. Det slutade ju med att jag såklart blev smittad av pappas covid. Ingen annan i familjen har blivit smittad, det är bara jag. Bara för att jag klarar mig så bra syskon. Säger som att den slagit till 1000 gånger värre den här gången. För jag mått så dåligt. Alltså jag är helt förstörd. Nu är jag i alla fall smitt. Så att det är ju skönt. Och nu vet jag, när man mår skit, då vill man inte göra saker. Man vill bara ligga ner och dö. Så det är vad jag har gjort. Jag har legat ner och kollat på tunna blå linjen liksom. Men jag måste ju få upp videos också, för annars så tjänar inte jag någon pengar. Det känns typ lite ute också att få covid nu. Alltså vem får ens det? Över till där den här videon handlar om. Så ni ser, den börjar ta form. Det ser ut som ett bebisplank. Det jag håller på att göra nu, det är ju då kragen som ska vara runt omkring här. Den är superlätt att göra. Någon form av stygn runt hela. Och sen gör jag tillbaks och sen så gör jag tillbaks igen. Jag gör så flera gånger tills jag får liksom den bredd på kragen som jag vill ha. Och sen så ska jag bara virka in alla lösa trådar som jag inte har virkat in ännu. För ni ser, det är vissa lösa trådar på vissa ställen. Det faktum att så här, precis när man har liksom blivit av med den här äckliga nästejpen som jag får på näsan, jag vet det, så får jag covid. Nu är näsan jättesvullen för att jag håller på att snyta mig hela tiden och sprider in massa nässpray och grejer. Så ni får liksom inte tro att min näsa ser ut så här. Nästa video kommer handla om min näsa förresten. Så om ni kollar på det här och är friska, ta det inte för givet. Ta ett djupt andetag genom näsa och mun. Och så tänker ni en tacksam tanke. Tack satan. Nej, inte satan. Tack universum för att jag är frisk idag. Ni måste känna tacksamhet för att ni vaknar upp friska. Alltså det är helt underbart. Man vaknar upp på morgonen. Universum har gett en ny dag. Och nya möjligheter att utvecklas som individ. Och göra vad man vill. Alltså så här, man har makten helt och hållet i sina egna händer. Och folk har mage att gå runt och klaga på att macka blev lite bränd i brödrosten. Det är verkligen någonting jag har blivit medveten om. Inte sen jag fick covid, utan bara så här, på senaste tiden, ni vet, spirituellt utvecklande. Folk tillåter små saker definiera hela deras liv och förstöra hela deras dagar. Det gör mig typ upprörd. För att det hade kunnat vara så mycket värre. Alltså ni hade kunnat haft covid liksom. Man hade ju kunnat vara liksom paralyserad från nacken och neråt. Och folk går runt och klagar på att deras bil inte startar på morgonen. Eller på att deras macka blev bränd. På att det regnar utomhus. Jag infaller också i den här kategorin. Alltså jag kan också klaga på små saker ibland. Sen jag blev medveten om det så har jag såklart försökt att inte klaga så mycket på små saker. Att man ger så mycket energi och så mycket makt till någonting så litet. Som egentligen är helt betydelselöst. Den är klar. Trots att jag gjorde den här typ dubbelt så stor som de måtten som hon sa i videon, så blev den fortfarande jätteliten. Oj då. Oj, nej men gud, det sa. Alltså den är ju väldigt kort. Den passar ju ändå. Jag är faktiskt positivt överraskad. Och mönstret var ju jättefint också. Ja, nu ska jag äta lunch. Ni får ha det så bra. Hej då.